Lasse Kronér ersätts av Farah Abadi. Det är lite SVT kan jag tycka. Årets säsong av Dobido har lidit mot sitt slut och lämnar tablån till ett annat program, Go kväll, Sverige. Den folkkäre Lasse Kronér ersätts av SVT:s ambitiösa programledare Farah Abadi. Sedan 2005 har den folkkära programledaren Lasse Kronér varit i TV-rutan på lördagar vid varje säsong av Dobido, med undantag för året 2018. Under lördagen den 11 november avrundade programledaren den 18:e säsongen av det musikaliska tävlingsprogrammet. Lasse Kronér och Dobido gör en snabb återkomst vid nyår med ett specialprogram. Det var Svensk Dam först att rapportera om. Det är SVT:s nya favorit Farah Abadi som kommer att fylla luckan i TV-tablån med programmet Go kväll, Sverige. Programmet har premiär den 18 november. Farah gör varenda program som finns. Lasse Kronér har tidigare kommenterat SVT:s val av programledare. I en intervju med Svensk Dam säger han att han inte skulle bli förvånad om Farah Abadi blev årets julvärd. Det är lite SVT kan jag tycka. De som helt plötsligt får serie, de gör helt plötsligt allt. Farah gör varenda program som finns, även Jesper och Erik är det någon som heter. Det blir att de som gör saker gör plötsligt allt. Så var det på min tid också, säger Kronér.